Idag är julafton. Ja. Idag är det julafton och klockan är 10:30 och jag ska äta lite frukost. Aj. Yourself in the right hands. Uh-oh. Juliet's plans are falling into place and S is primed for a fall. Medan jag sminkar mig så tänker jag att jag ska göra en sån här Christmas tag. Massa frågor om julen. Och den här listan hittade jag på Kissys blogg. Först tänkte jag att jag skulle bara sitta och prata allmänt, men jag hade ingenting att prata om. Jag bara, ja, nu är det jul igen, vad fort det går. Nej, men vi kör en liten Christmas tag medan jag sminkar mig. Släkten kommer om 40 minuter, så att jag ska försöka skynda mig lite ändå. Men okej, okay, vi börjar. Pepparkakor eller lussebullar? Då måste jag välja lussebullar. Jag tycker inte pepparkakor är gott alls. Jag äter det för att det finns liksom framme alltid, men det är inte någonting som jag går och köper i butiken. Skumtomtar eller knäck? Då måste jag säga skumtomtar. Jag älskade knäck när jag var yngre, men sen fick jag tandställning i 2,5 år och då kunde inte jag äta knäck, för att då skulle tandställningen gå sönder. Och sen när jag tog bort min tandställning så tyckte jag inte om knäck längre. Jag tycker det är alldeles för sött. Ischoklad eller marsipan? Inget tycker jag är särskilt gott faktiskt. Men om jag måste välja så tar jag nog marsipan. Köttbullar eller prinskorvar? Köttbullar, jag tycker inte prinskorvar är gott överhuvudtaget faktiskt. Lax eller sill? Fisk är ju inte min favorit, men lax skulle jag säga. Sylta eller pastej? Ja, jag äter sylta, så jag skulle säga pastej då, men det äter jag inte riktigt heller. Gud vad kinkig jag låter, jag är inte så kinkig. Rebjörnsspjäll eller Jansson? Jansson, jag älskar Jansson. Det är så fruktansvärt gott. Glögg eller julmust? Svårt. Jag älskar glögg och jag älskar julmust. Men om jag måste välja så där, jag tror jag väljer glögg faktiskt. Ja, glögg. Då ska vi se. Rödbetssallad eller dopp i grytan? Jag vet inte vad dopp i grytan är, om det inte är det att man har... Jag vet inte. Rödbetssallad skulle jag ta då. Det tycker jag är gott. Jag vet inte vad dopp i grytan är. Ris à la Malta eller gröt? Jag tycker inte om gröt. Så jag tar nog ris à la Malta, för det är lite mer sådär efterrättsstuk på det. Hemma eller borta? Det kvittar faktiskt. Men jag skulle nog ändå säga... Idag tycker jag att det är jätteskönt att vi ska fira hemma. För i år firar vi hemma. Min pappas släkt kommer idag. Och jag har inte firat med dem på... Ja, men sen jag var typ 5 kanske. Och sen kommer mina kusinbarn också, som jag aldrig har firat jul med. Så det ska bli jättekul. Men så i år tycker jag att det är jätteskönt att vi ska fira hemma. Men annars tycker jag att det är mysigt att fira borta. För då behöver man inte liksom själv stå i massa saker. Och man bara åker dit, firar jul och så kommer man hem. Utomlands eller Sverige? Jag har aldrig varit utomlands på julafton, så jag skulle väl säga Sverige då. Faktiskt. Sen skulle det väl inte vara tråkigt att vara utomlands på jul, fast jag vet inte faktiskt. Sverige tar vi. Ja. Ge eller få? Alltså, ja, jag skulle ju absolut vilja säga få där. Jag tycker det är jätteroligt att få julklappar, men jag tycker också det är så, alltså jag tycker det är skit kul att köpa julklappar till andra också. Speciellt när man vet att någon har önskat sig någonting och man bara så här sitter och väntar på att den personen ska öppna den julklappen. Så det är lite både och. Det är jättekul att få julklappar. Som i morse när jag vaknade så hängde det en... Nej, det brukar alltid hänga en julstrumpa på min dörr, men i morse gjorde det inte det, så mamma fick gå in i skrubben och hämta den. Men då, det tyckte jag var jätteroligt. Så jag låg i sängen och väntade och bara, när ska jag gå upp och hämta den? Alltså jag tycker det är både och. Alltså på riktigt, jag tycker att det är lika kul att ge som att få faktiskt. Mysteriet på Greveholm eller Sunes jul? Jag berättade för min kompis häromdagen att jag inte har sett Sunes jul, och hon fick en smärre chock. Men jag har faktiskt inte gjort det, så jag måste säga Mysteriet på Greveholm. Jag vet inte hur det kommer sig att jag aldrig har sett Sunes jul, men jag har liksom börjat kolla, men kanske bara sett i avsnitt 3 eller någonting. Chokladkalendern eller paketkalender? Jag har aldrig haft en paketkalender, så det får bli choklad. Plastgran eller äkta? Äkta. Arne Weise eller Ernst? Ja, det är kvittar, men... Alltså, jag har ingen aning. Ernst då? När vill du att första snön ska falla? Ja, den får gärna falla 1 december. När är det dags att pynta? Nu gör jag så här, vissa frågor tyckte jag var skittråkiga, så att jag hoppar över dem. När är det dags att pynta?
Ja, det beror ju på. Vi pyntar, alltså det mesta, allt liksom så, pyntar vi dagen innan. Men sen sätter vi upp såna där stjärnor i, vad heter det? Advents. Ljusstakar. Ja, sådana sätter vi upp liksom första advent. Men annars pyntar vi allting dagen innan. Jag skulle dock vilja pynta liksom lite tidigare, för då får man ju njuta av det mycket längre. Så det ska jag göra sen när jag flyttar hemifrån. Kan du komma på något negativt med julen? Och ja, jag har jättemycket negativt att säga om julen. Nej, men jag tycker julen är jättemysigt. Jag tycker verkligen det. Det är en mysig högtid och det är liksom en hel månad som är i julens tecken, och det tycker jag är jättehärligt. Men de senaste åren har jag förknippat julen med typ ångest. Eller alltså inte ångest att man liksom i den grövsta formen, men alltså så här, jag är en sån människa som sätter väldigt mycket press på mig själv. Eller liksom så här att nu är det jul, då ska man ha det jättemysigt och man ska vara med familjen, man får inte bråka, man ska vara sams. Och sen liksom om saker och ting inte går som man vill, så tycker jag att det rubbar hela bilden om hur julen ska vara. Och där försöker jag ju träna bort att det är som en vanlig dag och det får bli som det blir. Och det är mysigt att bara få vara tillsammans. Men så, jag vet inte, jag blir så här. Förstår ni vad jag menar? Att det ska vara så bra som möjligt, för att nu är det jul och då ska det vara så himla bra. Och sen så tänker jag, i år har jag tänkt väldigt mycket på liksom. Ja, men jag såg en tweet om att det är, jag tror att det är Slussen i Stockholm, och så är det en stjärna som blinkar varje gång ett barn ringer till BRIS. Och den stjärnan stod liksom och blinkade hela tiden. Och jag tänker liksom på alla de barn i jul som fruktar julen. Det tycker jag är jättejobbigt att tänka på. Alla barn som kanske liksom inte alls har det bra hemma och måste fira jul liksom nu. Ja, nej, det tycker jag är jättejobbigt. Och sen tänker jag på alla gamla människor som är ensamma, eller människor som är ensamma överhuvudtaget. Ja, det, liksom julen är inte en högtid för alla helt enkelt. Och det tycker jag, det är det som jag tycker känns jobbigt. Favorit julfilm? Där skulle jag nog säga Tomtetass. Den här lilla hunden, den är jättebra. Favorit julkalender? Oj, svårt. Jag tycker det finns så fruktansvärt många bra. Och jag har glömt att ta upp pudel, det är helt okej. Jag tycker det finns jättemånga bra. Men Tjuvarnas jul som gick 2011 tror jag, jättebra. Och sen tycker jag även att ja, men Mysteriet på Greveholm är också jättebra. Ja, men jag skulle nog säga de två kanske, om jag inte har glömt någon. Blir du mättad av julen när den är slut? Ja, när julen är slut så har jag fått nog. När öppnar du dina julklappar? Vi brukar alltid öppna dem efter Kalle. Så typ runt 6 kanske, 5. Favorit juldoft? Oj. Men det måste, jag tror, nu kommer ni tycka att jag är äcklig, men alltså jag tror att det är när Jansson står i ugnen, eller när pepparkakorna står i ugnen. Ja. Jag tycker om doften av ansjovis. Nej, men det luktar liksom inte ansjovis, luktar bara mat och hemtrevligt. Vad är viktigast med julen? Det var sista frågan. Oj, vad fort det gick. Viktigast med julen? Att man får fett mycket klappar. Nej, men viktigast med julen för mig? Gud, jag vet inte. Alltså, för mig eller överlag? Alltså, viktigast liksom för mig är väl att det ska vara mysigt och trevligt och sådär. Nej, jag vet. Viktigast med julen? Att maten är god. Att, nej, men så här viktigast med, nej, jag vet inte. Jag hoppar över den frågan. Ja, men viktigast med julen, att det blir lyckat, trevligt, att det liksom, man har det bra tillsammans. Man får vara med släkt och familj. Det var alla frågor. Jag ska sminka klart mig nu. Jag har gjort klart basen i alla fall, så nu ska jag göra ögonbryn och ögonen. Sen funderar jag på om jag kanske ska ha rött läppstift. Vad tror vi om det? Jag vet inte, jag ska suga på den karamellen. Det är inte riktigt jag att ha rött läppstift, men jag har jättemånga röda läppstift. Så vi får se. Nu är jag helt färdigfixad. Och har satt på mig en klänning från Monkey. Jag har lockat håret, satt upp det i en tofs. Och sen har jag ett par örhängen från Lily & Rose. Och till det så har jag ett par sockor.
Och jag hade inte tänkt ha klänning idag, så jag har inte busat mina ben, så de är helt bleka jämfört med överkroppen. Men det blir snart mörkt ute, tänker jag. Så det ser man inte. Men så här ska jag se ut idag. Ja, nu ska vi gå ner och fira lite jul. Nu ska vi öppna julklappar, för snart kommer tomten. Och det är min pappa. Jag vill inte ha något idag. God jul, Ville önskar tomten. Jag kan inte bära det där. God jul, Sofia önskar mormor och morfar. Ska jag bara välja vilket som helst? Och ta det här som jag fick från... Du gör det lite. Mami! Ljusslinga i tapp. Är det en ljusslinga i? Nej. Är det? Är det? Nej. Åh, ja men ja, vad kul! Vad är de här jag önskar mig ju? Är det byxor? Ja, på mjukisbyxor. Det är ingen ljus.